så ska jag testa nu. Ja. Hej Marshall, är det du? Hej! Alltså grad nu ska du poddas. Och du prövar den fyra vi hörs. Alltså en liten vaktpinne som ska bara här. Kittla attas i halsen. Och så kan man som göra. Kan mamma göra? Gabba, ordentligt lagt. Och då ska jag vara ordentligt. Wow, och så säger jag du så för tunga nio. Hur sitter du oj, yes, så är det då det går. Men det var inte problem där. Och det får svär att när en till två dagar hvis det är positivt. Hvis det inte så är det negativt då. Nämnde det. Vi ska få efter om något läge till. Vad gör det? Så läs. Det är så väl. Och jag hade det när jag skulle gå på en. Det är så väl. Tusen tack för det. Det är så väl. Det är så väl och väljer till tion nummer. Och så ropar vi tion in. Nummer 16! Och till det är nummer 16. Vi är här 80-talet så vi inte skulle smitta till. Gemma sin arm. För är du? Det är geokrastiskt. Och till 20 smakar det. Det är svårast. Ja. Så sätter vi tar vår vantiga. Så sätter vi det av här. Och så kan maskinen. Så här och pip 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 pip. Så ska vi ta sluta. Corona. Beep. Hej corona. Är det du som är i min kropp? Här är det dronning här. Men ser man kvui är så kommer ner vi tror man faktiskt inte ordentligt det här vad det är. Men temperatur vid års till jag stäckte till halva det så stottlet men alltid till så tappar vi. Man först och kötta gevast, ser du det? Ja, till har huxat. Super. Så får jag bara hemma boja och inte snacka med någon, bara vara själv ensam hemma. Ja. Inte då första steget. Ja. Okej. Tack för det. Bye. Beep. Corona var vi är färdiga ner i vuxenträna. Tänk att det var corona i munnen, eller? Varsågod. Så du har då corona, va? Nej. Det är släkt. Och så var det gott att tänka idag. Vad är det nu som är vad säger? Ahmed? Corona. Hvor är det som är nu finns corona? Drottning. Är det drottningen som finns corona nu? Men lagt mig inte så för att vara för en blå fruskatter. Ja. Kanske. Bara kanske. Och det är inte visst. Ge vänner med tid. Ja, det var gott. Så jag hoppas att det får hjälpa. Välkommen till Händan Tyndafond. Nu corona att stäffet till förjom och det är väldigt skydd. Det ger beina ved året till varsel. Man kan inte få varsler till att corona. Man kan heller inte vara baknager.
minnas till att hålla tinglarna. Och jag hade året att det glömde. Tillmälda era. Nummer 1. Vaska och spritta händer. Nummer 2. Ikke njås ut ur rummet eller av underfull. Nummer 3. Halt fjärrstövna. Nummer 4. Ikke savnes negfull. Nummer 5. Bruka maske. Nummer 1. Skulle det vara mer hemma. Minne ute. Nummer 2. Att det skulle vara som om det är sjuk. Bye! Bye! Detta var det som vi tack till det. Detta var det som vi tack till det. Sjukhussysteren hade läst ur. Hon sitter med en bukje. Jag tog bara skeden. För jag så är det väldigt skilt. Jag hade att det gör vi året till landslagna. Vi hade en landslagten när vi var akkurat så vi försökte vinter.